I den här uppgiften så ska jag bestämma en tangent till den här kurvan och den här kurvan i punkten 2, 4 och i punkten 1, 2. Och det första jag gör, det är att jag bestämmer lutningen för den här kurvan. Jag bestämmer derivatan. Jag får y' är lika med 1. Sedan har jag då plus 4 delat med x. Och det här då, det kan jag skriva om som minus. Och så sen får jag 4 genom x i kvadrat på det där sättet. Sedan så tar jag och stoppar in det här x-värdet. Så jag räknar ut vilken lutning min kurva har när x är lika med 2. Så jag får 1 minus 4 dividerat med 2 i kvadrat. Så det blir 1 minus 1 som är lika med 0. Så då har jag min y är lika med kx plus m. Och nu känner jag till att lutningen som den här kurvan har när x är lika med 2, den är 0. Så mitt k-värde är 0. Så då får jag 0 multiplicerat med x och det är 0. Så min funktion ser ut så här då. Att y är lika med m. Så stoppar jag in ett värde. För y här, 4, så får jag mitt m-värde. Så 4 är lika med m-värdet. Och då sätter jag in mitt m-värde i min räta linje. Så får jag det att den räta linjen, alltså tangenten, är y är lika med 4. Sådär. Sen ska jag räkna tangenten till den här funktionen i punkten 1, 2. Jag gör på samma sätt. Jag tar och plockar fram derivatan för den här. Jag får här derivatan på x. Det är 1 plus. Sedan har jag derivatan för roten ur x. Och den här roten ur x, det här är detsamma som att skriva x upphöjt till 0,5. Så derivatan för den här blir då 0,5x upphöjt till. Och så minskar jag med 1. Så då blir det minus 0,5 på det där sättet. Och så ska jag räkna ut lutningen när x är lika med 1. Så då stoppar jag in. Så vi skriver här x är lika med 1 här då. Så då sätter jag in ettan istället för x där. Så får jag 1 plus 0,5 multiplicerat med 1 upphöjt till minus 0,5. Och det här då, det här är detsamma som 1,5. Sådär. När man slår det på räknaren. Så det betyder ju att min lutning som min kurva har, den är 1,5, så lutningen för tangenten är också 1,5. Sedan har jag räta linjens ekvation, kx plus m, som är detsamma som tangentens ekvation. Och så sätter jag in 1,5 istället för k här. Så får jag att y är lika med 1,5x plus m. Så har jag min punkt här, då stoppar jag in tvåan istället för y och ettan istället för x här. Så får jag 2 är lika med 1,5 multiplicerat med 1 plus m. Och då ser jag att jag får 0,5 är lika med m. Så m-värdet är 0,5. Så tangenten kommer att få ekvationen y är lika med 1,5x plus 0,5. Så.